Just nu så är jag ute i de spanska ödemarkerna med min kompis Hotan. Och vi ska fiska, inte riktigt stora abborre, utan vi ska fiska monsterabborrar från kajak. Och med mig, som jag sa tidigare, Hotan. Hotan är en känd fiskare från Malmö. Han fiskar mycket i Malmö kanal. Och han var här nere faktiskt i våras. Och när jag såg de bilderna som han la upp, de här feta abborrarna, så ville jag verkligen hit. Men fisket här är lite annorlunda än från Sverige. Fisket här kan vara rätt trögt och det kan vara rätt bra. Och senast i somras när jag var här fick jag en fisk på 57 centimeter på 4 dagars fiske. Och när det blir senare på säsongen, runt november, oktober, december, så kan det bli riktigt het. Och betarna som jag kommer köra med här i Spanien är mestadels Flatus Mini, eftersom jag har haft lite med här med Hotan och med guiden. Och de säger båda att det bästa betet här är absolut jigg. Så då har jag tagit med mig Flatus Mini i 5 olika färger, så ska jag testa runt lite. Och jag tror det är viktigare att man testar runt med olika färger istället för att testa runt med olika jiggar. För att jag tycker om att lära mig gången och hur man fiskar en jigg. Och istället för att byta runt och sen så tog man så olika, så byter jag runt med färger och sen så kan jag fiska den så effektivt som möjligt. När jag kom hit så visste jag inte innan om det skulle vara ett ekolod i kajaken eller inte. Men det visade sig att det var ett. Men det ekolodet uppfyller inte riktigt mina önskningar. Utan istället kommer jag mestadels använda mig av denna dipen. Och det som är bra med denna dipen är att du kan göra egna djupkartor. Dessutom så ser du vad du fiskat tidigare. Vilket gör att om du får ett hugg så kan du hitta tillbaka till exakt samma ställe. Dessutom så tar denna dipen typ ingen plats i resväskan och den väger heller ingenting. Det enda du behöver göra är att ta detta snöret som hänger med och sen så fäster det runt något ställe. Och här har vi ett väldigt bra handtag, så kommer jag bara vira snöret runt här in genom öglan och sen så knipsar jag i den i dipen. Och då sitter den stenhårt, den kommer aldrig släppa och sen så kommer den vara efter båten. Och efter det så tar jag bara fram min mobil, ansluter till appen och lägger den här framme vid mina fötter, så kan jag hela tiden se vad det är som händer under mig. Nu kommer vi drifta en kant här och abborren, den kan stå väldigt koncentrerad. Så om vi skulle få ett hugg typ här så vill man göra om driften på exakt samma ställe. Och det vet jag med hjälp av att den senare linjen var åkt, att då kan jag åka upp igen och sen så gör jag om driften på exakt samma ställe som jag fick hugget. Och det är väldigt viktigt, för om det står en abborre på ett ställe så står det förmodligen flera. Nästa dag var det riktigt petiga, så jag bestämde mig för att skotta ner flätnusen och måla den med doftpenna för att se om det kunde hjälpa. Det tog inte lång tid innan jag fick hugg. Då har vi vägt denna fisken och det vägde 1,6 kilo och det tog på den här avklippta flätnusen. Riktigt fin och riktigt tjock fisk alltså. Den flyter på hyfsat bra alltså. Ska vi släppa i den och så bara köttar vi vidare. Alltså. Så himla kul med spanskt abborrefiske. Så himla tjocka, det är helt sjukt alltså. Fisk! Yeah, it's big. Det är så det ska vara. Come on. It's a big personal best. Yeah! Åh, vad som bästa.
Den här är stor som... Det här är helt sjukt alltså. I hoven just nu så kanske det ligger mitt personbästa. För mitt personbästa just nu har bara 2040 gram. Och i hoven ligger det en riktig gris. Den är hur tjock som helst. Och vi har precis mätt den och den var 49 cm lång. Och nu är det dags att väga den och se om det är mitt nya personbästa. Och abborren, det bara ligger i hoven. Och så länge den ligger i hoven så ligger den i vattnet. Och då är det ingen fara överhuvudtaget. Så det bara lyfter in hoven i båten. Ta fram vågen. Och jag vet att denna hoven, den väger 4 hekto. Så jag ska bara väga abborren och sen så drar jag bort 4 hekto från vikten. Så ska vi se här, det blåser lite men den står 2,47. Så det är nytt personbästa på 30 gram. Fy fan alltså. Vad hotar han alltså? Fy fan vilket sjukt abborrfiske. Ja, riktigt bra. Bra jobbat. Och alltså det är helt, alltså det här är helt, alltså har inte fiskat länge och sen kommer en sån här alltså. Det är en sjuk abborre. Alltså det är en klump eller någonting. Och så det är inte bara att det finns en sån här, det finns ju hur mycket som helst. Det här är sjukt. Nu tar vi släpper tillbaka den och sen så tar vi och försöker få en till 2 kilo abborre. Hur svårt kan det vara? Inte så svårt. Nu kör vi. Det här är lyx, för just nu så är guiden Joseba på väg till oss med mat. För ju mer tid betet är i vattnet, ju större är chansen att fånga den där riktiga drömabborren. This lake 7 years ago is a typical lake for pike fishing. It's not the best lake on the area. You can catch some pikes, but you can catch 1-2 pikes are not too big. But 7 years ago, we don't know nothing about perch. The first perch we know we have on this lake, we catch in October of 7 years ago. This perch grew up in 7 years, more than 52, 53. We have some perches 54, 55. And I think if we are a little bit lucky, this lake we can break the 3 kilos perch. And I hope in not too long time we have a 60 here. Nu ska vi äta baguette, banan och dricka cola. Och det är väldigt viktigt att äta ordentligt för man bränner en hel del energi om man ska ut och jaga storabborre. När man kommer till nya sjöar och nya länder så här som man aldrig fiskat i tidigare så är det väldigt viktigt att man frågar de som fiskar på de här ställena ofta, lokalbefolkningen, hur de gör för att fånga fisk. Och Joseba var här och lämnade mat till oss och då frågade vi hur gör du för att fånga fisk i denna sjön? Och då sa han att det viktigaste är inte färgen på jiggen utan det viktigaste är tekniken. För abborrarna i denna sjön, de är väldigt aggressiva så man ska göra på ett lite annorlunda sätt än vad jag gör i Sverige. Så jag börjar med att kasta ut jiggen och sen ska jag visa er vad han visade mig. Nu har jag låtit jiggen sjunka ner till botten och när man jiggfiskar så är det väldigt viktigt att ha bottenkontakt. Och nästa steg är att ta hem jiggen och här, de svenska abborrarna i denna sjön är väldigt aggressiva. Så det man ska göra är att du ska veva tills du känner jiggen och sen så ska du rycka hårt 3 gånger. Och sen så låter du jiggen dala sakta ner. Och när du känner botten så vevar du in sacklinan och sen så 3 hårda ryck. Och sen stilla, följ med, spöt, känn jiggen hela tiden. När jiggen nuddar botten, veva in och sen så fortsätter man göra så här. Och det är inte när man gör rycken som abborren hugger utan det är när jiggen nuddar botten och ligger lite stilla så kan de plocka upp den. Och därför är det viktigt att hela tiden ha kontakt med jiggen för att inte missa abborrarna.
Här har jag en gris i hoven. Den är riktigt stor, riktigt fin. Det känns så jävla skönt att bara Alltså titta på den. första hugget en sån här fin fisk. Alltså, vad vägde den? 2,3 kilo väger den och vi ska ta måttet på den också. Så titta magen, visa magen på den. Alltså det är helt sjukt vad tjock den är. Det är en underbar fisk. Det måste vara över 50 centimeter. Det får vi se. Det får vi se. Ska vi ta och mäta den i kajaken? Absolut. Fy fan vad grymt Hotan. Tack. Riktigt fin abborre. Riktigt fin. Fina röda fenor. Vi har kommit in på land för att väga fisken. Dels för att det blåser och dels det är betydligt lättare att ta foto och dokumentera. Då ligger fisken här i kajaken, det är lite vatten under så att det ingen skada. Och vi har lagt måttbandet under för att få en så bra som möjligt. Och hur lång är den Hotan? 49. 49. Yes. Det ska bli så gott att releasa den här underbara fångsten. Ska vi köra Tobbe? Tar vi releaser den Hotan? Japp. Gött, bra jobbat! Det som fungerar bäst här i Port-Silla det är vanlig traditionell gigskalle, 10 eller 15 gram, 4-0 eller 5-0 beroende på vilket bete. Och jag har tänkt att montera denna. Köra den rakt här genom nosen. Så. Nu är en flatnose mini riggad och många gånger behöver man kanske byta bete snabbt och smidigt. Då brukar vi använda oss av fast edge beteslås. Dessa kan man byta väldigt snabbt och de håller bra till stor fisk. Så är den monterad. Och här kör vi fluorkarbon på 0,40. Mycket steniga musselbottnar, det sliter mycket på linan. Så det är väldigt viktigt att man har en bra dimension på fluorkarbonen. Klipper den där. Där sitter den. Nu är den färdig att fiska med. Nu kanske jag har fått nytt PB igen. För i hoven så ligger det en riktig gris. Vi var precis nära land och sen så gick jag och sen bara så smallade det på. Och titta här hur tjock den är. Jag har precis mätt den. Den var 49 cm lång. Och den jag fick innan den var också 49 cm lång. Men denna ser ut att vara lite tjockare. Så jag tror att det är nytt PB igen. Och det här är, alltså fisket i Spanien är så jäkla sjukt. Titta på magen på den. Titta på magen, det är helt sjukt. Den är så tjock. Vad säger du Hotan? Den är riktigt fin. Alltså den känns tyngre än den förra alltså. Då är det dags att väga den. Och jag vet sedan tidigare att vågen väger 4 hekto. Så ska vi se här. Den väger 2, är det mindre än den innan? 2,42 väger den. Så den väger 2,01 kilo. En jäkligt fin fisk. Andra tvåan alltså, det här är helt sjukt. Andra tvåan för resan. Och nu har han en fisk bakom oss. Ja, han missar den. Sjukt. Måste vi ta lite bilder på den. Det här nu på detta området som vi har haft bra fiske nu den senaste tiden. Och det är så här att jag gjorde en djupkarta här för att se exakt hur det ser ut. Och det verkar som att abborrarna som står här, där ser ni att jag har bara åkt mycket. Där är 8,8 meter. Här inne är det en djupkant. Det börjar från 4,1. Här inne till och med 3,6. Och sen så blir det djupare 8,6. Och här ute är det 11,8. Och det här på det gula
början på det gröna området mellan 6 och 9 meter som de står och trycker. Och då vet jag att jag kommer koncentrera tiden där, typ hela den här djupkanten från här ända ner dit. Kommer det förmodligen stå fisk och sen så är det bara att nöta på där. Just nu så driver jag bara med vinden och sen så håller jag på och jiggar ganska hårt med jiggen och låter den sjunka ner till botten. Men det som är häftigt är att denna sjön är faktiskt ett gammalt översvämmat skogsområde för Franco. Han var en väldigt dålig diktator i Spanien, men han gjorde en sak bra. Och det var att han gjorde väldigt bra fiskeställen, för han byggde en damm här och översvämmade detta skogsområdet. Och det är ett perfekt ställe för fiskar att bli stora. Den är stor. Så sjukt alltså. Jag trodde det var en stor abborre först. Men det var en stor grisgädda i Spanien. Tog också på en Flatners Mini. Så verkar som både gäddorna och abborrarna gillar den lilla jiggen. Och denna var 101 cm. Men jag behöver inte väga den. Men jag skulle inte kunna tippa på att den är typ 7-8 kilo. För den är så jäkla tjock alltså. Personbästa på spansk gädda. Tagen här i Perchila. Det är fan vad grymt. Du ska väl släppa tillbaka den. Och den har så himla coola färger alltså. Jag har inte sett typ någon gädda i Sverige som har såna här coola färger. Så sjukt coolt mönster alltså. Så det är sinnes. Men nu ska den i igen. Fånga från kajak. Oj, oj. Oj. Jag ville sticka på direkten. Bars of steel over stones as I walk with the sun in my back. And though the hardness come close, I wear my clothes so black. It hurts like hell in my bones as I run away from my fears. I drown in my crying soul, but the sun keeps drying my tears. No one could ever imagine, 'cause no one dared to talk. I will find my answers as I walk the railway walk. Tobbe, här står... Ja! Tobbe! Ja! Tobbe! Fuck it! Kom! Det är en gris! Det är en 2 av rang. Tobbe, det är en 2 av rang. Tobbe! Oh my god! Oh my god! Grymt alltså. Får jag se på djävulen alltså? Vilken börre! Fy tusan! This is the monster perch. Vilken abborre, Tobbe. 7. Fy fan. Den Fy är fan, riktigt Tobbe. stor. Vi fångar abborre. Yalla habibi, fånga stor abborre. Helvetet! Här är grisar här också, du. Nu har vi kommit i land för att dokumentera fisk och släppa in den. Jag har tagit vikt och längd på kajaken och den var 53 centimeter, över 2300 gram. Tobbe, vilken fisk. Det är helt galet. Fy fan. Du låter exalterad. Ja, du vet när man har kämpat så här många dagar och får en sån fisk så ja, då slår hjärtat. Det är helt galet. Just over
Nu har jag och Hottan gått till land här för att visa er varför abborrarna blir så stora i denna sjön. Och anledningen är att det finns i stort sett obegränsat med kräftor till abborrarna. Och kräftor är en riktigt bra föda för att föda stora borrar. Så abborrarna, de kan simma runt här och sen så bara gå bland stenarna och käka kräfta efter kräfta efter kräfta hela dagarna. Och därför så har de tjocka magar och blir uppemot 2-3 kilo. Vrid den mot den så den blir rak, annars sjunker den igen. Vi var ute och fiskade och jag råkade tippa över kajaken. Allt försvann under ytan. Omedvetet får man lite panik, men Tobias höll mig lugn och tills de andra kom och hjälpte till. Jag förlorade mina saker, men allt är en upplevelse i alla fall. Vi har kommit till ett nytt ställe och vi har sett en hel del betesfisk på ekolodet. Så nu ska vi prova med flatnose med en tung gickskalle på 15 gram och se hur det går. Nu är det en stor abborre på här. Jävligt stor! Ja. Den är stor, Hottan. Är det en gris? Ja, det är en gris. Den är gris. Är den stor, Tobbe? Ja. Är det en gris? Nej, helvete, oven har fastnat. Ingen. Den sitter inte bra. Nu har vi åkt in till land och det är dags att mäta och väga denna grisen. För det kan kanske vara nytt PB igen, för den ser så otroligt tjock ut. Och den tog som vanligt på en flatnose mini och det har varit bete som fungerat absolut bäst. Och nu gör vi det. Nu väger vi och mäter den, Hottan. Vi ska se om det är nytt PB. Fy fan vad... Titta magen. De har sett många kräftor. Fy fan. Den är Riktigt fin. Den är riktigt fin. Nu är det dags att mäta och väga den. Jag är så helt exalterad här. För det är så himla kul fisk och de är så tjocka. Tar vi vägen den här. 262 säger vi. Och nu så väger vi hoven. Och den väger som ni ser exakt ett halvkilo. Och den är inget fuffens med den. Nu är det nytt PB igen. Nytt PB. Grattis! Tack. Nu tar vi och släpper tillbaka den så den kan växa sig och bli ännu större. Självklart som alla fiskare så slutar man inte förrän det blir helt mörkt när man inte kan fiska mer. Och denna resan är slut nu. Vi har fiskat en hel vecka och vi har haft ett sånt otroligt fiske. Vi har fått 6 stycken över 2 kilo. Hottan har fått den största på 2,38 kilo. Det är så här fisket ska vara. Det var svinkul, Hottan. Det var skitkul att fiska med dig. Jag vill komma tillbaka sen i vår när de är ännu tjockare. Då lägger de på sig typ 800 gram. Ja. Tänk då din... Ja, jag vill inte föreställa mig. Det är helt magiskt. Ha det bra. Glöm inte prenumerera, följ oss på Instagram och Facebook och allting sånt så får ni ha det skitfiske på er. Ciao. Through it all